Strandar på Pelle Gustafsson till sist. Steve. Ja, oj, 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 oj. Och det är en tillfällighet som avgör. Och vem är det? Kapten Per Styr. Han föregår med gott exempel för Timrås del. Men det är olyckligt. Det är ju egentligen inget farligt skott annat än att det tar på. Jag tror att det är Martin Törnbergs klubba som sätter i klubban när Styr ska lägga in pucken bara. Skjuta in den och har den framför sig i anfallszon. Så klipper han till och då tar pucken på, tror jag, Törnbergs klubba och ändrar riktning. Och Stefan Liv hinner inte reagera på den förändringen. Vi ska se om vi får se det i repris när han laddar Per Styr. Tvåmålsskytt idag, inte illa. Här kommer det. Vi ser här, Törnberg lägger ut den pucken och den fångar han upp. Från röd. Nej, det är Boutilainens klubba som den tar på. Det är Boutilainen som styr in den i egen mål. Där tar den på klubban och går upp i plockhandskrysset. Och Stefan Liv får släppa in det avgörande målet för Timrås del. Där tar den på klubban som vi ser på skaftet. Och Stefan hinner inte korrigera den förändringen på puckbanan. Och det är tillfälligheter och väldigt små marginaler. Ja, det är ju sådana tillfälligheter, små varianter som avgör. Vi är de tuffaste, de starkaste, de grymmaste, de vackraste.
långt. Strandar på Pelle Gustafsson till sist. Styv. Ja, oj, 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 oj. Och det är en tillfällighet som avgör. Och vem är det? Vem pratade om? Kapten Per Styv. Han föregår med gott exempel för Timrås del. Men det är olyckligt. Det är ju egentligen inget farligt skott annat än att det tar på. Jag tror att det är Martin Törnbergs klubba som sätter i klubban när Styv ska lägga in pucken bara. Skjuta in den och har den framför sig i anfallszon. Så klipper han till och då tar pucken på, tror jag, Törnbergs klubba och ändrar riktning. Och Stefan Liv hinner inte reagera på den förändringen. Ska se om vi får se det i repris när han landar Per Styv. Tvåmålsskytt idag, inte illa. Här kommer det. Puck. Se här, Törnberg lägger ut den pucken och den tar fångar han upp. Från röd. Nej, det är Boltelainens klubba som den tar på. Det är Boltelainen som styr in den i egen mål. Där tar den på klubban och går upp i plockhandskrysset. Och Stefan Liv får släppa in det avgörande målet för Timrås del. Där tar den på klubban som vi ser, på skaftet. Och Stefan hinner inte korrigera den förändringen på puckbanan. Och det är tillfälligheter och väldigt små marginaler som avgör. Det är ju sådana tillfälligheter, små varianter som avgör.